Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Och idag ska vi testa ett fullt face med nytt smink. Jag har nyheter som inte är jättenya längre, men jag har inte hunnit, från Charlotte Tilbury. Jag har en otroligt viral produkt från Essence. Alltså de här singelskuggorna från Isadora ser ljuvliga ut. Det är som det här, ni vet, lite lätt skimriga, magiska grejer, ni vet. Jag har lite KVD Vegan Beauty, jag har lite Fenty Beauty, jag har lite NARS, jag har lite Barry M. Ja, men jag har allt i denna video. Så glöm inte bort att prenumerera om du älskar skönhetscontent. Jag heter Margareta och gör skönhetscontent året runt. Och nu hoppar vi in i testa nytt smink. Första gången under 2023 är jag ganska säker på att det är. Okej, jag börjar med första produkten och det är faktiskt Barry M, som är ett superbilligt brittiskt märke. Finns bland annat på Lyko. Det är deras Barry M Hold Up Brow Gel. Och det här är som sagt en som alla släpper nu, som alla älskar, inklusive moi. En brun gelé. Och jag har nog inga rena spoolies helt alltså. Så jag tar, den här är ren i och för sig. Den här har jag gillat att använda, det här är egentligen en pincett. Men det här är en liten pensel på pincetten, den är från Benefit. För övrigt en sjukt bra pincett. Jag älskar att lägga bryngelé med den här. Och den tvättade jag igår för att jag gjorde mina bryn lite igår. Så, jag testar den här, vad mjuk. Väldigt mjukt gelé. Så ska vi se om brynen sitter upp bra. Mina favoriter, såna här har jag ju pratat om ganska mycket på senaste års favoriter och sådär. Men ni vet ju att det Depends Brow Lift Illusion eller Brow Games. Brow Games Instant Lift Wax är mina favoriter. Men jag letar alltid efter nya bra alternativ till det här alltså. Och Barry M är ju sjukt prisvärt. Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag betalade nu, men det var inte mycket pengar alltså. Allt från Barry M är ju tvärbilligt. Så jag börjar bara med att trycka upp de små bryna. Sen låter de torka jättelite innan jag liksom drar ner dem. Första intrycksmässigt så kan jag säga att den är väldigt, väldigt mjuk och väldigt lätt. Den känns typ inte brynen. Den har redan börjat torka ner lite grann. Jag låter dem sitta bara rakt upp en liten stund. Ska vi se om de lägger sig ner. Men annars brukar jag, jag kan göra det, skitsamma. Jag brukar liksom bara dra ner kanten lite grann. Så att de inte är riktigt så buskiga. Mina bryn är lite ojämna nu för att de har, they have been going through it så att säga. Många av mina hår på brynen bröts av när jag gjorde ett brow lift i höstas. Så de har varit lite koko, det har ni säkert sett. Och but they look for good, I think. Jag låter dem vara medan vi går över till basen, eller till ögonen. Och jag har egentligen bara då de här, eller bara och bara, men jag har de här singelskuggorna ifrån Isadora. Och det här är, det är som pearly formula. Och det är glossy diamonds och peachy diamonds. Och de här är, nu ska vi se här, om inte jag missminner mig, de är liksom så här, ni vet, förstår ni? Och de är transparenta i basen, så de lämnar bara ett sjukt fint skimmer utan, det här med plast överallt, hörni. Låt oss se om jag kan få upp den här så. De har liksom en transparent bas, och det är ju jävligt inne nu att bara köra som ett skimmer på hela locket. Men herregud, öppna det då. Det är inte det lättaste att öppna. Den här ska jag ha på mig. Jag kan säga det nu att jag kommer använda Pearly Peachy Diamonds 18 i det här. Kommer att passa bra till det bruna. Men jag börjar med lite ögonskuggsbas. Och jag har ingen ny. Och vill ju testa ögonskuggorna ordentligt. Så jag tar bara min vanliga gamla goding Gloss Gods. Oj vad mycket jag tog där. Plupp. På båda ögonlocken först. När man ska göra något sånt här lite enklare på ögonen. Så går det alldeles utmärkt att bara köra concealer. Men you know me. I'ma do it all. Jag lägger också en liten disclaimer igen. Jag vet att jag inte behöver, men för er som är nya här. Jag har ganska aktiva eksem på mitt vänstra öga. Vilket betyder att sminket lägger sig inte riktigt lika fint där. Som vi tittar framförallt på det högra. När vi tittar. Men det är alltså det som jag ska göra nu. Och jag ska göra det så jävla rätt för mig. Jag ska bara ta mitt finger här nu. Gräva i den här lilla ögonskuggan. Och sen bara. Nej, lägg av. Jag har en eyeliner som vi ska testa ut också. Men alltså lägg ägg. Kolla. Hur älskad kommer inte den här bli? Jag såg det direkt när jag såg den här butiken. Jag bara, det här kommer att bli något. Och tro fan det. Jag bara liksom lägger på den här. Ingen finess, ingenting. Och bländar ut i kanterna genom att trycka. Jag hoppas att det här plockar upp på kamera. Men här i verkligheten så ser det crazy ut. Alltså crazy bra ut. Bara för att jag inte kommer åt riktigt överallt så kör jag lite med en pensel här längst in framförallt för att blända lite.
Men jag har som sagt tänkt att jag skulle göra en liten eyeliner look. Men alltså, lägg av! Den här skulle vi ha haft till nyår, hörni. Jag hade den i och för sig hemma till nyår. Men I did not know that it was gonna be this beautiful. Kolla bara. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Du vet, de här ögonskuggorna är så sjukt lika de här dunderviralla moon dust skuggorna ifrån Urban Decay. Det är alltså ett skimmer, inte ett glitter, det är skillnad. Skimmer utan bas och de är så fina. Okej, okay, I love it, jag kan säga det här och nu. De här kommer sälja så jävla slut så jävla fort, för det här är ju liksom... Det här är the nicigaste ever alltså. Så himla gatt. Vi ska lägga en liten eyeliner på det och jag har... Faktiskt KVD Vegan Beauty, deras tattoo liner som vi allihopa säkerligen har testat någon gång. Men jag har den här i brunt. Nu kan jag se att de här ögonbrynen kliar lite. Ser ni det också, att de har lamnat ner ganska mycket sen jag satte upp dem. Okej, okay, brynen, that was not it, alltså, I do not like it. Men vi ska köra den här Kat Von D. Nej, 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 alltså Kat Von D, jag säger alltid det. Det här har, märket har ingen koppling till Kat Von D längre. Då skulle jag aldrig använda märket. Det här är KVD Vegan Beauty som numera finns på massor av återförsäljare. Så jävla kul och inte bara på Sephora. Och tattoo-linern har ju liksom varit the eyeliner för så många människor. Alltså wow vad den är populär. Det har liksom varit en, jag vet inte hur, men här i alla fall Mad Max Brown. Och jag tyckte det skulle vara så jävla käckt eftersom jag har en brun klänning på mig idag. Så jag lägger en liten eyeliner. Det här är också roligt jämt. Folk frågar mig, jag gör olika på varje öga. Den här sidan börjar jag liksom med den här delen. Förstår du? Själva randen, eller vad man ska säga. Medans, och sen gör jag vingen så här. Shit. Och zit. Och sen är jag då färdig, ja jag ska fylla den där. Men på den här sidan så börjar jag med vingen, zutt, zutt, och målar randen, förstår ni? Det är så jävla oklart. Ja, jag ska göra klart eyelinern. Den här är precis lika fin som jag minns den. Väldigt fin brun färg också. Okej, inte den mest perfekta eyelinern jag har gjort, men jag säger det, för jag har sagt det förut och jag säger det igen. Ert smink behöver inte vara perfekt, hörni. Alltså ni är inte, det är bara smink. Tycker du inte om det, tvätta bort det liksom. Jag älskar eyeliner i alla fall, jag känner mig asnygg i det. Brun eyeliner är ett så bra tips. Så den här var perfekt brun till den här klänningen. Som för övrigt är min favorit från Monki. Ni som vet, ni vet. Jag har den här i alla färger som de någonsin har gjort. It's my favorite. Jag kan länka den här nedanför om ni är nyfikna på vilken det är. Men... älskar, alltså eyeliner är från KVD Vegan Beauty, det är inte så. Alltså färgen är ny, jag trodde kanske att de hade omformulerat den någon gång down the line. Men den är precis lika bra som jag mindes den. So I really like that for us. Good for us, good for us. Jag tänker ändå att jag vill ha ett par lösögonfransar med mig. Alltså det här skimret är så fucking fint. Alltså jag stör mig så mycket på att jag har julnaglar, de är snart borta. Men jag har sett på mig ett par lösögonfransar innan vi fortsätter med basen. Och jag är så jävla taggad på alla de här Charlotte Tilbury-nyheterna alltså. Okej, ett par fransar är på. Jag tog för övrigt Duff Beauty Nude Lash Collection i Dolly Like. Som är en av mina absoluta favoriter. Jag tycker de är väldigt fina. Nu ska vi börja prima ansiktet. Den här lilla busen. Det här är Hello Stuff Glow Serum Primer. Och det här ska vara en dupe på Glow Recipes Vattenmelon Dewy 22. Och jag har testat den Vattenmelon 22 och tycker faktiskt att den bara är okej. Så vi får se. Åh jävlar, vi får se vad jag tycker om den här. Mm, luktar i alla fall jättegott. Den här är i alla fall från Essence. Den har niacinamid och ska ge en återfuktad och smooth base. Och det är en primer, man kan använda den som ett serum, men det är en primer som ska verka återfuktande och utjämnande. Nu ska vi se här om vi kan få bort min lugg lite till så vi får smink i hela ansiktet. Ja. Den är väldigt väldigt lätt. Väldigt vattnig liksom. Det är inte någonting dåligt. Jag ska bara sätta bak de här små. Har jag något att fästa i ens? Jag vet fan. Så kanske. Aj vad ont det där gjorde. Aj.
Nej men du vet, det är väldigt, den är väldigt lätt och väldigt tunn, väldigt vattnig. Luktar fantastiskt mycket av vattenmelon. Det kommer inte alla att älska att den doftar mycket, men det gör den. Så att ni är medvetna om det. Men lysten är ju fenomenal. Jag vet egentligen inte varför jag tar med mig primers i såna här typ av videor, för jag kan typ inte säga någonting om dem. Det jag kan säga om den här är att det är de fem första ingredienserna i produkter som är majoriteten av produkten. Och i den här så är det som vatten såklart. Sedan är det glycerin nummer två. Jag vet inte ens vad den andra är. Capric triglycerid. Jag vet faktiskt inte. Låter ju i alla fall inte som en silikon eller en mineralolja eller något sånt. Och sen är det i alla fall niacinamid. Och sen är det då watermelon fruit water. Så... ja, alltså den här skimriga ögonskuggan, ljuvlig, men det känns väldigt bra, den är också ganska klibbig märker jag. Så vi får se vilken jävla fin lyst jag har, den här hade man ju lätt kunna ha när man inte har något annat smink på sig. Det här är en produkt som jag varit, den är ganska ny, jag har varit sugen på att testa den lite stund men jag har väntat till en video. Det här är från märket Jane Airedale som är typ ett, vad ska man säga, en... clean beauty märke. Jag vill gilla inte använda det för vad då clean. Men det här är i alla fall ett tinted serum och det här ska vara ett väldigt lätttäckande, lite som den här vi har testat ifrån Chanel ni vet. Lätttäckande serum helt enkelt. Och jag hoppas att den här är fin. Jag har färgen light till medium dock. Och jag vet inte om det kommer gå hem hos mig. Men vi ska se. Jag testar. Jag hoppas att den har lite täckning i alla fall. Så, nu har vi fått ut lite. Ja, jävlar vad lätt täckning. Ja, ja, vi kör. Jag jobbar in det här med händerna då. Jag har en concealer som kanske förhoppningsvis ger lite täckning då. Vi får köra den på lite större område på ansiktet bara. Det är nya Charlotte Tilbury-concealern. Okej, väldigt lätt täckning. Jag trodde att det här skulle vara mer av en sminkprodukt. Men det här verkar vara mer av en... mer av en hudvårdsprodukt. En ultra hydrating tinted serum med hyaluronic acid som hjälper till att plumpa huden, lugna huden, blurra linjer och jämna ut hudtonen med en sheer coverage för en dewy youthful look. Alltså den har lite täckning. Det har den, alltså bara superlite. Och gillar man någonting väldigt lätt, då kommer man att gilla den här tror jag. För den är otroligt lätt på huden. Det känns verkligen som ett serum och inte som en foundation. Otroligt fin lyster. Alltså den har ändå jämnat ut min hud. Vanligtvis så är min hud ganska bra eller vad man ska säga. Men jag har ju haft väldigt mycket problem efter att jag har varit sjuk så himla länge. Alltså eftersom jag är så torr, det här läker aldrig på mig. Och jag är ju hemsk på att pilla, jag pillar och jag pillar. Det är därför det framförallt inte läker, att det är så torr. Så att jag hade gärna velat ha lite mer täckning typ där. Men utöver det, om ni tittar typ på mina kinder och så, så ser den ju helt magnifik ut. Jag tror ändå att jag ska ta min svamp och bara suga upp om det är något överflöd någonstans. Men som sagt, verkligen betoning på lätt. Men ändå sjukt fin. Alltså jag ser ändå betydligt piggare och fräschare ut än vad jag gjorde innan. Och jag tänker kanske, åh! Jag tänker kanske att det är... någonting bra. Det står också att den är non-comedogenic, jag kan inte säga det, men det är alltså att den inte är kloggande. Sensitive tester, de har alltså testat på flera känsliga hudtyper. Den har Q10 i sig, en antioxidant. Very exciting, den här ser jag jättemycket fram emot att testa mer. Men concealer då som vi har, det här är alltså Charlotte Tilbury's Beautiful Skin. Ni vet att jag älskar Beautiful Skin foundationen. Jag är typ lite arg att jag inte tog upp den i årsfavoriten alls. För jag har använt den så mycket under 2022. Det här är i alla fall Beautiful Skin Radiant Concealer. Och jag har den i en ganska ljus färg. Det här är Fair 3.5. Och den här ska tydligen vara väldigt återfuktande och snäll. Jag börjar lite under ögonen. Väldigt liten applikator. Jag är så jävla van vid att... folk har så stora applikatorer nu. Ta lite runt näsan också när jag ändå är där och leker. Och sen kör vi med svampen. Nej men så det här är alltså Charlotte Tilburys nya concealer. Charlotte Tilbury brukade ha en concealer. Med en sån här liten jävla svamp ni vet man skruvar upp. Och jag brukade älska den. Alltså jag har den fortfarande kvar. Eller jag har en som fortfarande kvar. Men alltså den applikatorn är den värsta jag varit med om. Och den läckte och den var fruktansvärt. Så vi har allihopa
bett om en ny concealer ifrån Charlotte Tilbury. Kolla min bas, hörni. Jag ska ta lite, jag är ganska röd på näsan, så jag tar bara lite där. Och så lite på det här området. Där är lite tjockare än jag trodde att den skulle vara. Jag vet inte om jag vill ha så mycket mer täckning. Jag har lite rådan här som jag kanske i och för sig stömer på. Jag tar så lite nu. Alltså jag har tagit av överflödet och så. Men jag, den är tjockare än vad jag trodde att den skulle vara. Men det är i och för sig Beautiful Skin också. Den känns ju inte tjock eller så på huden. Men den är tjockare. Eller vad man ska säga. Än vad man förväntar sig att den ska vara. Men kolla vad lätt den här bländar ut. Alltså jag är ju väldigt, väldigt torr just nu. Det här har varit en av de sämsta åren på många år. Den här vintern alltså. Där mina eksem har ballat ur. Alltså på hela kroppen. Och på ögonlock och i ögonbryn. Och trots att jag har varit ledig 2 veckor nu vid jul. Så har de ändå inte läkt ut. Och det brukar de alltid göra. Jag hoppas att vi ska ju strax åka till Thailand. Och jag hoppas att lite sol kommer att hjälpa dem att klara upp. Lite sol och... typ inget smink och så. Det blir typ inte det när jag är borta. 'Cause I don't live that life. Men alltså min bas. Skojar ni eller? Det här var det sjukaste jag sett i hela mitt liv. Vad har den här då? Den här säger att den ska vara medium buildable coverage. Det tycker jag verkligen att den är. 16 hour wear. Alltså jag har testat så många concealers. Jag kan aldrig säga innan om det är så. Men jag kan verkligen köpa det claimet av att ha testat den. Den är också lite semimatt. Den har liksom redan torkat ner lite. Jag ska sätta den här idag. Men jag ska testa en annan grej emellan först bara. Och. Ja. Sjukt fin faktiskt om jag får säga det själv. Jag ska sätta ansiktet med den nya Charlotte Tilbury Translucent Airbrushen. Men jag har en krämprodukt först. Och det här är semi-nytt. Det här är NARS som släppt krämbronser. Och om ni har följt mig på kanalen, är större som tidigare. Om ni har följt mig tidigare, lite längre på kanalen, annars ska jag förklara för er nu. Så brukade de ha den här, exakt den här. Det här är alltså deras bronzing cream, NARS alltså i Laguna. Och hejdå. Lilla locket. Och den här är så fucking bra. Och jag älskade den och sen så bara försvann den. Som NARS gör med alla sina bra produkter. För NARS är exemplariskt duktiga på att säga så här till våra favoritprodukter. Och det är som att bli förbannad. Jag säger bara det. Den flytande bronsen som hette Laguna förut. Jag är inte över det än. Det är legit en av de bästa flytande bronserna som någonsin har släppt. Och de bara, no thank you. We don't wanna use that anymore. Men hur som helst så ska vi testa om den här är lika bra då som den har varit tidigare. Och nu har jag förstått som att den här är permanent. Vilket betyder att vi kanske får behålla den till i sommar då. I NARS måttmätt. Ganska parfymerad alltså. Ovanligt i krämprodukter på det här sättet. Jag lägger lite här. Lite här, sen börjar jag väl i pannan. Nej men färgen. Den finns i flera färger. Det här är bara min färg som heter Laguna då. Som är deras bästsäljande färg också då. Nej men lägg av. Den här är... För det första så är den semi-matt. Vilket jag minns att jag tyckte om i förra. Många krämprodukter är väldigt feta. Eller väldigt dewy liksom. Det är inte den här. Den här är satin eller semi-matt. Alltså... Den klarar sig, den sticker liksom inte ut för mycket i, eller av, i skimmer och så, utan den är liksom matt i formulan, inget skimmer så, utan den har bara lite naturlig glans i sig, men alltså lägg av. Lite på nosen också. Okej, den här är precis lika fin som vi har haft tidigare. Good for you, NARS! Det är också jätteglad över dock. Och det är ju kul för NARS att man har lyssnat då på sina... För de var ganska tidiga på krämtåget. Och sen stod de ju då bort den. Och jag... Nej, jag behöver inte lägga i den här igen. Snälla röra. Och sen tog de bort den. Jag tror att de liksom var lite för tidiga. Hade de släppt den liksom ett år eller ett halvår senare. Så hade de varit mitt i krämbalusa liksom. Men alltså kolla vad fin den är. Den bländar... Så fint, så enkelt, perfekt färg för mig. 10 utav 10, fuck yeah. Fuck yeah. Jag har ju med krämgrejer till ansiktet. Alltså jag är så taggad på Pillow Talk ansiktspaletten. Men nu ska vi då hoppa till Charlotte Tilbury's Airbrush Brightening Flawless Filter. Så den här ska då vara till skillnad från... Ja, ni ska få se hur den ser ut. Nej men alltså sluta. Åh!
Den är vit och pärlemor. Ni har ju sett mig använda lilla busen till förbannelse. Det här är en av mina mest älskade sminkprodukter i hela min kollektion. Den är helt ljuvlig. Jag har den här i färgen. Den här heter alltså Airbrush Flawless Finish. Och jag har den i färgen Fair. Och den är så bra. Så nu har jag höga förväntningar på den här. Och givetvis, jo då, jag har en ren puff här. Nu är inte det min LO Cosmetics puff, men den här är också bra. Det här är Tati Beauty som inte finns längre. Och jag älskar ju, pigmented. Jag älskar ju att sätta ansiktet med en puff. Det blir mycket lättare och mer ordentligt gjort direkt. Så jag tror jag böjer den här lite så jag kommer åt. Ja, uppljusande var den i alla fall. Helvete! Ser ni skillnaden? Det kanske bara är jag. Trycker först och sveper lite sen. Jag vill inte ha massa överdriven produkt på ansiktet som inte är hemma. Okej, otroligt uppljusande. Jag tror att ni ser, jag hoppas att ni ser. Jag ser i alla fall. Otroligt, otroligt uppljusande. Jag måste nog testa den här. Den här heter ju då alltså Airbrush Brightening. Så tanken är att den här ska ljusa upp. Till skillnad mot den andra som bara ska sätta sminket. Älskar förpackningen. Älskar inte priset. That's fine. Jag ser fram emot att testa den lite mer. Men jag kan ju säga att den här concealern är ju en 9 av 10 concealer. Om den här håller bra hela dagen, då är den toppvinnare alltså. Toppvinnare. Tapp. Winner. Skål. Nu ska vi se. Sista Charlotte Tilbury-produkten jag har. Och den här hörni. Den har legat här alltså i lådan sedan den, kolla framsidan. Sedan den släpptes, jag köpte den på lanseringsdagen. Och sen har jag bara inte, liksom så, kolla nu. Oh damn, plast. Gud. Ja men alltså den är så fin. Det är alltså två blush och två rouge. Och, nej, två rouge och två glow. Och, nej men alltså jag är så taggad. Den här är ju också en multiprodukt, står det. Ögon, ansikte, alltihop. Låt oss testa. Vad ska vi använda för pensel är frågan. Ska jag använda min, gud, det här var länge sedan jag använde. Det här har varit min favoritborste i, I don't know, en age alltså. Jag älskar den här, jag ska bara se till så att jag tyckte den var lite dammig, men ja. Det här är alltså Smashbox, deras buildable cheek. Det är alltså antalet videor jag har pratat om den här där. Jag är verkligen tillbaka på lite gamla godingar på senaste. Det blir så när man synar och går igenom sin sminkkollektion mycket. Men det här är en av världens bästa penslar. Jag kommer ta båda rougen. Jag blandar ihop dem. Ja, de var ju inte superpigmenterade. Det är i och för sig inte Charlotte Tilbury's produkter generellt. Lite underwhelming eller? Jo då. Vi har väl lite pigment men inte så wow som jag trodde. Ja. Tyckte du verkligen att den där var så fin? Eller alltså färgen är ju jättefin. Men kolla, I have to work quite hard. Jag kanske var lite kräsen, van vid att det bara slår till. Nu behöver vi en ren. Gud, nu har jag sagt det här, jag har spelat in flera dagar i rad. Och i varje video här som ni har sett nu senaste veckan eller veckorna. Jag bara, jag har inga rena penslar. Det är ju fortfarande ingen som magiskt har tvättat dem. Det här är ju bra, det gillar jag. Det här är Hiccups Spotlight Brush. Och jag blandar ihop highlighterna också. De är fan hårt packade de här så de är baked liksom. Wow, okej. That is pretty. Okej, yes. Kolla vad fin! Alltså, jag skiter i vad ni säger. Jag är tillbaka på highlighter 2016. Alla bara, highlighter kommer bli ute nu. Låt oss köra mer mot matt. Jag bara, okej, lägger på lite mer highlighter. Min hud idag är ju inte att leka med. Alltid svampen. Charlotte Tilbury får i alla fall en stor, fet tumme upp. Jag får väl återkomma i vanlig ordning. Jag har lite läppprodukter kvar då. Jag köpte två ifrån NARS. Det här är NARS nya Power Matte Lipstick. Och de här är då som sagt nya. Nu tror inte jag att någon av de här färgerna. Ja, det skulle ju vara den här färgglada då. Eller vad heter den här typ röda? Hylsan är fan röd.
Åh, so sexy! Jag måste bara säga, det här i alla fall är NARS nya läppstift. Och det här är ett vanligt matt läppstift som inte ska torka ut läpparna. Oh my god, som inte ska torka ut läpparna. Men, men som sitter hela dagen. Okej, den här ska vi ha. Sorry, red lips. Screw you. Den röda heter Feel My Fire. Oj, oj, oj. Men de ska i alla fall sitta hela dagen då och vara completely transferproof. Den här heter Thunder Kiss. Låt oss applicera. Ja jävlar hörni. Ja jävlar hörni. Power Matte Lipstick i Thunder Kiss. Alltså. Sexy, sexy, sexy. If I could say much to myself. Så det står så här då på. Intensivt matt läppstift. Super matte. Inte ett dugg uttorkande vid första applikation. När man tar på sig matta läppstift och brukar börja dö inifrån. Direkt. Det känner inte jag alls med den här. Testet de gör på TikTok då är att de pussar på ett läppstift eller papper och ser om det ger transfer. Och jag tror att den kommer göra det, för det är ju ett krämläppstift, det är ju inte ett liquid lipstick. Men vi ska se, är ni där då? Jag har ingenting på handen, ni ser hur den ser ut. Ingenting. Om det här inte är uttorkande, med andra ord, jag ska iväg och käka middag med mina vänner efter att jag spelat in den här videon. Om det här sitter fint under ett tag, typ så här, ja men det vore gött, typ så här, fram tills att jag kommer fram, för drinken kanske, kanske förrätten. Om den fortfarande sitter bra till dags, då har vi en fucking vinnare och de är så jävla fina. Alltså lägg av! De är så fina, jag älskar att alla komponenter är färgade ungefär efter vad läppstiftet ser ut. Och den här är sjukt lik, kolla. Okej, okay, you did this. Jag har egentligen en liten lip oil från Fenty Beauty. Ni vet, den här har ju varit så jävla viral. Men, den finns äntligen att köpa nu. Men, jag vill bara dofta på den. Men nu vill jag testa ut det här läppstiftet. Ni kommer inte få något wear test i den här videon tyvärr. Jag kan inte alltid göra det, eller inte så ofta, för att det går inte riktigt ihop med mitt liv. Jag jobbar så mycket och filmar så mycket och sådär, men jag kommer ju såklart uppdatera er på de här grejerna. Låt mig bara fixa till håret lite och så kan vi gå igenom dem. Alltså, wow! Inte för att vara sån, men jag vet inte när jag gjorde en testa nytt smink senast. Där jag känner mig så här snygg efteråt. Det är inte ofta ska jag säga. Jag behöver nog locka om mina såna här lite. De var fortfarande varma när jag satt upp dem på huvudet. Och de har redan lagt sig. Så jag får fixa det. Men, alltså wow, vilket roligt. Jag kan säga det att jag är tvärimponerad av läppstiftet. Ingenting. Inte någonting! Jag ska gå och hångla med Fredrik lite när jag drar. Oh my lord. Andra saker då, som jag är riktigt imponerad på. Concealern tror jag kommer bli en så jävla vinnare. Svårt att säga någonting om primern. Jag kan säga att de här singelskuggorna från Isadora. Jag måste köpa alla de här som heter då Pearly. Jag gissar att Pearly är ju då själva formulan eller vad man ska säga. Och jävla vad de kommer bli omtyckta. Men jag gillar typ allting. Det är brynprodukten som inte är super high liksom. Resten, supergulligt. Tack för att du kikade på dagens video. Om ni har några åsikter om någonting, lämna jättegärna en kommentar här nedanför. Vill ni se fler testa nytt smink så har jag en hel gömma med grejer som inte jag hunnit testa under tiden som det har varit adventskalendrar och julledigheter och allting. Så hojta till här nere i kommentarsfältet så fixar jag givetvis lite till. Tack för att ni tittade idag. Jag är så glad att ni är här och att ni fortsätter titta på min kanal. Och sen så syns vi igen alldeles snart när det kommer en ny video. Så puss och kram, hejdå!